händer det bara nu? So what's up, Tim? Ja. Dick. Vad du gör? Vad kan du göra? Ja. Jag hade ju för äta. Eat some Finns food. man gå med på det. Jag har gett det. Pizza. Good to bad pizza, Thomas. I snatched clock so again. No. Är det för jag? Vi skulle landa. No. Alright. Till vikskifte. Då spelade vi Fucka yo! Wiimote, Levi. Ha? Spelade vi Wiimote, och så sitter ni Ja, jag sitter där och chillar. Faktiskt något gott, vi har sån headset nu, som man snackar och spelar Wii sen, hvis det spelar man ska stanna upp. Ja. Och jag har inne mikrofonen på någon framför mig. Det var så här det var gott eller. Ja. I rockade det fint. Du jag får inte göra nu. Ja. Kan jag göra. Ja, det gör får inte. Yeah. So no problem. Okay. Alright. Så forward Thomas, vill jag sitta vid streamen till mig. Nej. Släpp inte. Aren't you fucking svär. Så är det vi rör faktiskt att finna. Ja, det är synd riktigt att finna. Det är Det andra är ställen. free of det. Så vi går för det. If we want to. Ja, så. Free med tech guy, det har funnit allt. Du borde pröva allt hit. Latency engine, hit PMI. Bara vidare hur spelar det för dig. Shit man. Tapp 10 ska... Det blir köra bank nu. Ja. Men jag sitter ju som ut på Shit. Jag Jag brukar få någon. Tror inte jag är så gärna. Ja, jag också just så där. Jag känner jag tälten kommer. Jag vet inte för week. Don't worry about it man. Till rätt blev jag för veck. Jag hade inte bara Discord automatiskt då. Oh my god. Jag klarar det så får inte göra det. Vi klarar det nu. Det är skål. Fuck off man. Jag älskar det. Bajer bra. Socka Levi. Bara att det hatar det är till Spanish PUBG. Du kan spela du PUBG. Alltså du spelar Fortnite. Jag är inte Probably bra crap du klarar det så illa. Ja? Det går så illa jag där resten. Ja, det har några problem. Shit. Kill the pumpkin boy. Oh shit, det var inte Yes. Woohoo! Nå, fri. Det är snacka spännande. Free Montemon i PUBG. Yeah. Då ska jag ta spela. Det måste jag. Jag har inte gått så gott FPS och tar tid att ta det spelet så jag är först på pröva spela. Det är jag som PUBG. Vad är ni här? Det tar så för det om det spelet det deathmatch. Och tid så skygga lower frames och jag spelar kan inte mer dåligt som äldre igen. Jesus. Det är inte så helt som alls. För ekoslet. Jag ser Levi. Vet inte få en slät helt då? Ja, jag har en wooden PC. Ja. Nej, det är mer till och Elvin. Nej, det är bara för att slå. Ja. En limited så redan jag vet skulle gå in. Nej, men jag sätter snart lunch vet du. Han stadde. Men det är limited true chef yes. Oavsett kvärt just. I fakta inte jag syns du kanske sträcka en touchpoint. Jag tar för faktiskt på hundra så det. Och kör kort då där window, det där fullscreen window. Allt.
Jag minns ju att det var så bort av G som fuckat det. Ja. Fuck AVG. Spanish shit. Du mötte det för. Ja. Hur mötte det? Jag ser ju som det. Fuck Jesus. Längst fram vänta. Damn. Vad gör det först? Allt då. Det är det. Det menar ju också alla. Det menar ju faktiskt också alla de peppen lite. Maybe. Hänga ut. Snacka. Tåsa. Ett också annat av mina tält ut. Jag också mina tält. Freehavers. Jag får inte fullt kontroller och vanliga kontroller. Lamar party. Ja, och tvärten för kontroller. Wait, du har två fullt kontroller. Jag känner inte vi lever mer skuffa dem. Hur är skuffa över? Borde vi skuffa dem. Jag vet klaxvig. Tror jag arg. Jag vet inte det väg. Du timmar, du ser inte hela vi kommer hänga ut. Det är också jag är bara in i shithole av skolan. Ja, och ska du helst inte komma på med det kvar för byte. Jag vet inte var du är. Jag hade folk säga, jag helst bara bil liksom. Är så inte ångade på fucking bilen. Fucking vita kvar i bilen. Fair enough. En grön nu. Det tar mig nu. Fuck it, Thomas. Fucking guilt trippa mig med den där. Love you, man. I love you too, but sometimes just don't know what. Hungry. Hungry. Oh my god. Ulva. What are you watching? What? Yeah, man. Shit. Freja. Mm. Jag kommer om man irriterar sig. Okej. Gör det. And Yeah. Ding ding. Dun. Good timing, eh? Jag också Skype you med det. Oh shit, det gör det. Jag får förklara ett match. Shit. Oh shit. Jag skulle kunna lenta här. Men klara det. Det första bit av kan man vi om 20 sekunder. Hell yeah. Fuck yeah. Det blir spänt då. Ja. Du kan säga du fukt va? Fotlar fucking chase mig, tror jag då. Ja. Och så jump. En av dem. What the shit are Angry Birds? Angry fucking Birds, man. Are Angry Birds come ut? När kom Angry Birds ut? Det är nog så gammalt. Jag vet, men det är inte gammalt. Let me check. Angry Birds. Fuck. Kvar helst du. Ja, det är ju så gammalt. 2009. Så är det som Mario Galaxy. Jag kom till att spela 2. Fuck, lägger mig inte. Är det bästa inte seriöst? Bra. Super. Mario Ja. Tutjo. Galaxy Var det Galaxy 2. Aktiv var precis tjej? Ja. Jag säger Touch, okej. Ja. Så det är äldre än Super Mario Galaxy 1. Nej, nu kör jag inte. Ja, men Has Birds kommer i Galaxy 2 alltid. Ah. Så det är stolta för Angry Så Birds. stolt, ja. Men whatever. Fucking angry ass birds. Inte filmer då. Säkert.
Allt det var. Det är alltid filmer och ting som inte är det för filmer. Japp. Fuck. Bitch. Vad fuck gör det för dig? Japp. Va? Du äter. Du äter. Äntligen. Take this lunch där äta hur. Smakar så bra. Det är svårt att köpa spårning. Så jag gjorde min livestream-kanal på YouTube för ett vast du och annars ska få ett notification där streamer. Ja. Men så fortalte Mike Samson vast Samson spurgade mig på YouTube och Mike visste om hända-program. Oh, så det är mycket nu. Det är inte Samson ska sitta och hitcha ett mellan det. Det är bara unlisted för det, come on. Så sent det då i Discord, nej. Jag vet, men så är det inte lika praktiskt. Ska vi göra något vid det? Fuck är det inte. Och här uppe. Ligger bara här. I take it. Gröna stjärnor. Oh yeah. Hur så antar Mario Space? Shit, jag vet inte. Mario i Space. Jag alltid tar färdigt just det spelet så för att spela Link's Awakening. Det är fucking cool spel. Känns som att med Oracle bättre. Shit, man. Ja, shit. Just fuck says Samsung no. Bitch. Lägger jag kan säga. Shut up, man. Jag bara Tack att vi. nej, shit, just jag. Fucked up. Och det är så vitt att skicka mikrofonen. Ja. He picked the wrong house, fool. Fucking kracka jag. Damn it.
Nice. I see you. Så aktivt bara börja tappa sin sin. Yes. I did it. Thomas kommer nu för det. Ja, nu. Akkurat nu då. Yeah. Thomas. Här är en pistol då, men faktiskt ja. Sex snäckblås. Kom on Thomas, free practice. Man sitter överraskande väl av. Ja. Bara prova. Ja, det är nära väl där. Jag kallar det. Det är som den lägsta kvaliteten på YouTube. Ja. Ja. Det är inte spännande för att det är inte men hon blir You're supposed to slap her, hon dricker, right? hon dricker bäst men hon är snäck bäst. Nej, se bara så. Man kan spela den. Men det kan flytta det som blir till. Exactly. Det var äckligt. Even this Wisa Thomas, you got in the wrong house, fool. Kuk. You got in the wrong house, fool. Förskräckte oss. Jag vet inte. Jag vet inte tips. Shit och tips. Biggest. Man kan checka som Viktigt. banna fucking subscribers, right? Spela ingen live för att hitta video. Testa. Style points. Och det bara tappar ut dem. Aj. Visst jag hörde det. Läs det ner. Det var sjukt. Jag flankade det. Det var alltid som var rätt.
Att han är den fredaste. Fullt attachments väl. Det är skulle haft att semi allt och sen för full allt. Det är en skid. Jag har ju omgång i allt. Ja. In längden i cirkeln här som är parstry. Är han bara i mig? Ja, det är neglat där. Så tar man en för tatt i. Nej, man är rätt omgång. Ah, ja. Han har vi en attachment du. Vi en spel då. Jag prövar spel. Det är väl bäst. Okej, först. Nej, chans. Jo. Om du bara använder det här sättet i övrigt. Tack, okej. Jag prövar fröspel. Det är väl bäst. Bra. Nej, det var bra en annan. Ja, det var inte man tvattlar eller. Görma. Omväl? Jo. Vänta. Väl. Jag kör. Låt mig skriva så 9. Det var ordentligt ändå. Ja, han är alltid kört upp i det väst. Uppenbart. Du lägger mest. Du vet inte igen. Ja. Följ sån bä. Vet du det? Är du sure? Grunden! Skål! Grön! Skar? Kom igen då. Jag gott va? Du bara kör bruggan då. Bullshit. Knocka 3 teams. In next let's. Äta. En för 6. Då mellan man och ölen. Se ja. Jag fucking lackar med oss Jonas, jag gjort det. Det var nasty, yo. Det har stått lite. Fucking råpar i spänner mig. Det har så skickligt stått lite. Det var lätt väck på cirkeln. Nej, det känns bra. Det är bara du cirkeln. Alla mikrofoner pikar med här. Jag har inte faktiskt räkat där i SP. Det är gött. Inget Niklas. Hjärmar och bara det är det inte. Så det är då. Jag blev seriöst omgradering så. Det är ett match. Jag har bara stått där. Va? Säg jag fattar. Jag vet inte när du får fixa kajringen i spel. Jag syns stått att den inte fixar. Ikke fixa? Kan man galle? Man kraschar ju en annan, man går ofta lika lätt upp luften. Pretty much det.
Det är som att det är Skyrim. Tror jag Games. Vad ska vi se? Han här vid här. Nu. Vad fattar? Jag står så. Jag blir röj. Forget his name. Så rann den där och bara, no, denier verkligen. Åh, fuck, det har stått lite bra. Vad är det? Så där spelar vi. Kanske inte med det. I did it. Ja, faktiskt. Jag tar på det. Så är det bara. Nej, det bara står under. Vilka larm måste säga? Ja, kan du? Ja. Oh, look at that. Måste inte bättre syna dem från att inte lägga mest näka. Åh nej. Vad är det? Jag ska bara vara där. Ett röst person då. Jag ska käka sig ett eld, ja. Nej. Mm. Yeah. Ja. Det är mig undan nästan. Ja, så jo. Läkare här. Det är du läkare. Är det läkare? Yeah. Nash. Det här är läkare. Det är ett sätt. Två läkare. Två läkare. Vad är det böt? Se på det här. Oj. Hej. Ja, Jesus. Det är väl nästan. Handheld. GoPro. That's creepy. Hej? Ajo. Hästen ner poppar alltid upp på hästen. Jag vet inte hur. Alltid. Jag vet inte hur det är. Han smakar så. Så är det Marsten. Hur det är? Ånge det. Hur ökan är bron då? Fucking bro då. Jag vet inte hur det är. Bra. Vad också då? Olja, varför olja? No. Kanske var. Nej, kör inte. Daniel Schumacher. För olkan är samhällen. Är de precis så här nu? Hej, Jan. Så är det runt ut. Det var snacka mycket. Hej. Oh shit, man.
Hej. Ja. För så vet du vi larm. Vad du kan höra det. Fun. Fin jobb. Qui är Facebook. Quit your Facebook. Qui är Facebook. Du säger bara quit your Facebook. Jag går kvar. I don't know, man. Du ser jävligt snyggt Det där. är det här bilen. Ja, nej, inte SMG, men ja. Cool, bro. The story. Fucking Thomas. Oh my god. Vi larmar på sån här crew. No, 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 no. You picked the wrong house! Fool! Fool! You picked the wrong motherfucking house! Fool! Fool! The wrong house, fool! Hey, hey! Big Smoke! It's me, Carl! Chill, chill! Chill, chill! Ja, det är det. Åh, helvetes noga granskning är gås. Så nasty det gör man. Miguel. Vad du? Pagnan coming for you. Vad fuck säger Thomas? Pagnan coming for you. Shit. Pagnan. There's free by a compilation now. Huh? Crack it. The hell är vi? What? Kör vi flyder? Whoa. It told me, Shmai! Åh, granen! What? Fuck! Fuck! Vad så brutalt? Fuck! I wish. Åh, timingen! Han kom rännan! Fuck! Är det allt på PvP, ja? Fuck! Det är eller Counter-Strike. Oh Jesus. Yeah. Full short in. Ja, det är så over. Det är superbra. Gött, vi lallande. Här känner vi det. Vår bergrum. Lallande! Vilken stånd den runt. Hick the very fucking stream som är. Japp. Oh. Vi tar där fram ju. Oh shit. Jackson. Oh, Alright. Jo. Det blir inte alltid rätt för mig. Jag kommer inte så. Men så det heter vad jag tänker YouTube, man kan göra det. Gör det lite på. Men nu har vi kallat add-on till det. What? Add-on till att göra YouTube till pop-up. Tänk. Pop-out. Det var jag tänkt för, minns du det? Man kunde göra på Jedi YouTube. Jag hade det. Jag minns inte. Så får det väck, for some reason. Men shit man. Det ränner kött. Yeah, fucking buster! Shit, det måste gå till. Du har så 20 år där. Fria? Du stod spalten där. Fuck you man. Jag vet, jag bara som du står så va. The fucking Ah, salty. du stäcker ju upp. Ah shit. Nej, du glömde en pengar för att det. If I itchy. Var det där nu? Fucked Var up. det där nu? Åh! Shit. Oh my god. Kan det göra för banden? I'm Tjockor. fucking cool, yeah.
Nah, man. Vi vet inte bäst David. Fuck off, man. Det stänger jag upp. Shit, jag helt rätt själv. Nej, jag ska Jag ska äta så fucking stökna, man. Vi har stökna Mattias. Nej, det var stökna Mattias. Det felar David. Fuck off, jag drar inte. Too bad. Too bad. Det är motion controls, fuck off, man. Shouldn't have got anyway. Kanske det skulle vara lättare att spela Wii. Onion. Det vill du döja. Jag tar ju inte. Du känner dig den. Start a carefree. Jag såg en framtid, no? Ja. Nu ska jag bara röna präckvart. Oh, wait, det startade. Det tar inte ända för lugga. Yes! Ränner vi här. Han har ögonen av så i. Fucking Mario. Woo! Så nu Du hade nästa köknan. Vad fuck är det första så? Where the fuck is it? Har du inte gör? Det är så grön köknan, right? Så jag ska lägga time mot det, så gömt där. Och hade varit den nästa. Men det första är ju Arden. Vad fuck är den? Om det kan jag säga. Cool, man. Yeah. Kanske med en viewer. Oh wait, det är två. Det är unlisted. Jag ser det är en viewer. Och det är två. Var är köknan? Where is it? Det vi inte the comment, det är bara toxic. Kavis too worst. Toxic. Säg Thomas, ska fuck säga han. Shit. Okej, jag vet inte det kan stå lighta upp. Kvar fucking area. Don't bail on me. Jag tror ska över det, vi. It's true we värsh. Men det vant du inte Janne för. Det vann jag, ne? Ja. Men alltså. Fuck you. Nej, it's off to the very bluffy. Too much, man. Du tar ju frysata. Frysata. Fuck! Free predicta i det. Ja, han tar framför. Gör det alltid. Kan fuckas stök den! Och vet, det är så tjän. Gå så fan kom jag upp! Shit. Jump, motherfucker. Jag ska jumpa faktiskt, ja. Men kan det göra så högt? Show man. Easy peasy. Det är easy, man. Det är hard. Ja. Wanna pee? What do you do? Yeah. Kvar. Först då, akkurat. Kan jag på där banan? Du är stökna i raktish. Klarar sig upp den här. Ja, det är bara det. Ja. Shit. Ah, I fuckar ju upp en mothers! Fuckade spelet. Ska jag äntligen bara vara shit ringt in den här? God damn it.
Så du har chansen i spel och så känner du det först. You got this, man. Okay, nu förlever jag undan. Never mind. Fuck off. Never mind. Lever för luften. Dude, look at Harshmurk show. Suck, man. Too bad. Too bad. Det tycker jag så man får från spel nu. Fuck sida is too bad. Oh That's yeah! too bad. I did it. Slow. Now, if I tap up for you. Clash predicted that. Jo. Vad the heck? Vad? Du har... Heck. Heck! Hörde mig showen här. Ja, nej, jag vet inte. Ja, jo, är som 6 mot. Shit, det var skit ut det var det. Så Jan. Så det nästa isne. Det stay nämnt. Okej. Are you fucking Man hör Are you nästan inte. fucking serious? Is it fucking smack tagada? Så fuck you. Hur finner det du? 25 sekunder att han för. Hey, det stay in there. Fuck up, man. Da värne. Ikke det snärs. Jag fuckar i att upp för det. Fuck. Two. Fuck. Just eggs. Vad det fucka upp på ägg. Nej. Nej, come on. Okej. Cut your... Jag vet inte! Fuck! Okej, han har bara sett jättarna. Jag vill pressa over for you, come on. Fuck you. Där är jag upp på det. Det sker. Jag blir mega skuffad att hända PlayStation 8. Så en PlayStation är fuck jag sign. Det är så sign. Det är streaming like that. Faktiskt ja. What? Kanske det från Jam Super Computer. Snackar de startup eller vad? It's bara in general. Ja. Shit. Back take your profile. Give me that shit. Du fucking designa spel till PlayStation 4. You the jail. Oh my god, 3 over 4 times. Vi kan ta är cross-platform i det. Det är cross-platform, inte det? Ja. Så du kan sätta en mus till att det shitet. Gärna. Vad sa jag? Fuck whatever. Vi lägade det. Är för den sista. Nu är det ytterligare. Don't worry. Jag haltar i grej. Rocket ligger äst. Ah! Finns även för det. Dansaren hade Maria. Ja. Och just det var då. Måste Tycker du att det här? eller vad det är. Så är det. 20 kronor. Tack så. 20 kronor. But det är bara vi be om hysta. Kan jag ansvar? Just nu kom nu. Levis tänker vi har fått. Just shut up, man! Fucking döma mig. Oh man. Black Ops 3. Det är gott. Ja. Kör sig för shape på den här. Ja, ja, för det. Tryck till på.
Full game ändå. Ja, så... Tja, trial. Vad är det här? Rör edge. Här är faktiskt jag till på. Ja, det är fan. Season. Sen, vad kan du säga när en Jesus. Mel, CJ från Grove Street. fuck bros. Det är sant här. Får inte att helga spikbättljus. Oh god! Check, freeze! Det var loopt, det var shut. Bara tar skralla, shit. Kvär. Olokan är att det jag hade ångat det sagt så fucking år först. Har jag varit att då? Tydligt vill jag redan vara så 8% där. Det fuckar jag. Upp! Tussa. Ungen Hicks. Ja. Sen player purple flag. Ja. Det är det. Men du är så shofta as now soundboard. Gick det. Ja, jag bara mörska. Ja, jo, du faktiskt mig ja. Det är färdigt. Ja, men nej, inte SMG, men ja. Det är spännande. Ja. Stay med min gas just now. Here. Alltså, man inte säga nej till att få det råttna och... Låt att fler sig råttna, tror jag. Det är gott en upp du. Deal of the wheel. Deal of the week. Deal of the wheel. Det ser så bort ut. Ja, så kommer till att shit man. Jag dödade samma. Alltså motherfucker blockerar mig. Ja, det var så. Jag vet, du sackar det inte mind. Shush. Jag sa ju, är så gamer, jag kan bräcka vad det där. Allt det du gör så att du sackar lever. Jag inte så här med så saker, bara till inte vi. Fuck! Säg det där. Fuck off Thomas. Jag har familj. Tack och bäcka till familj. Mamma må kan bäcka mamma till inne. Det är inte mammors. Fuck med pappa där. Det är överlevt. Att många vill göra man. Fuck you man. Ja, men min pappa. Jag vet. Jag hade levt så här. Så kommer upp här. Jag fick en trippy. Nej, jag hade levt socka om att det. Nej! Who knew? Nej. Smiley boy. Nej, ja. Jaha? Kan spela trutcher. Nej. Ställ plus 3 ett eller annat. Måste ta det. Battlefield. Okej. Mama baby. Så gör det. Not today. Huh? Ah ja. Det är en program. Så fan är det? Fucking rinkers. Alltså en gammal. Jesus.
som känner vad säger. Det ska vara fullhand. Lite med skärmen där som passar att köra. Jag kan inte tycka om mig själv för det. Det är så just som like nu. Jag vet, Thomas, jag vet, men det är det bästa. Jag vet inte den som är. Det är den ondaste jätten eller vi. Jag drar inte få fättre än det, men det är så fucking högt uppe. Det är så där tror jag. Och då går. Eller Jag luktar lite. Jag missade kanske shit. Det är det för. No, fuck! You fake goer! Okay. Yes! Oh man, jag är inte hört det. Free hicka till streamen någon. Men det är inte. Fucking fänkar oss fuckaren. Talk about my baby. We're on slow ass. Fuck oh ja. Shit. What's lunch? Jag lät då. Yay! I did it. I hate it. لا جحل لا hell. här. Åh, för helvete gör man. Det är inte ordentligt frätt, det kan inte vara det. Får gå frätt. Han får perfekt det. Så. Nej, han kan inte vara perfekt för det. Jag har någon just den perfekta frätten. Jag vet. Han är literally unforgettable. Ja, helst hans Magna gör ju på något sätt. Oh shit, Magna frätta inte få nice, ne? Ja, men så på Mario Party. Fuck var det? Vi har varit en video, ja? Ja. Ja. Video? Fuck länge sedan, men ja. Nej. Det hände. Shit happened. Fucking fart. You can do it, man. I can! Jag får vinna den här banan. Vi ska långt jobba. Den banan. Ja. Jag spaltade det. Jag spaltade den goal utan det. Aldrig visst ner. Sniper eller något riktigt. Just det. Kanske jag. Okej. I did Det it! så jag säger. Så. Jag syns inte att spelet kan köra 3 FPS, men Ta en hål! jag klarar bara köra 3. Så jag hade egentligen jättepenare än gött, ja. Dude, det är Magda så lite rätt. Så fight det största banan för det. Nice, man. Yeah, I'm good. Jag syns första helt igen. Pust shades är det. Jag kan köra det kraftigaste vägen. Jag borde nästan bara just public nu för det. Ja? Borde nästan just stream bara public nu. Go ahead. Det betyder att jag ska stanna upp. Ah! Shit, kan jag ta? Boink! Stanna. 360. No. Slush upp en nu. Splash flag vet jag. Jag har brott med sista banan. Public. Okej. Nej! Download. Okej. Det är nästan coolast. Jag kan monsterscopa. Alright. It's on the public då. Så Fancy sniper det, ja? är stort chat duty för det. Yes. Vi ser när grejer. Jag vet att du ska refresha då först. Halt säkert. Alright.
Fuck, jag vet inte ännu i test. Ja, vadå? Let's go on nigga mode. Let's go. Ja, det är så gott. Hurry the fuck up, nigga. We're going tonight. Oh ja. Oh ja. Aj, fuck off! Mike är fantastisk. Nej! Okej, han är right nu. Shit, ja. Är det samma? Lugga bruk för in i skärmen. Jämbar han. Rätt en nice här. Nej! Fucking swagger. B. Triple B. Fantastiskt. Jag spelar med Java. Jag ser out of context att det shit är legal. I don't know. Kinda. Fuck! Alltså, man inte säga nej till att fukta råttna och... Oh god. Lägga hell... Så gott det där. Åh, hellre vill jag snugga gransen i gås. Åh, hellre vill jag snugga gransen i gås. Gottrage! Ja. Hur rätt gäller det? Gottrage! Vad det? Så fucking glad för det kon. Var det ta han för fucking mower? Ja. Aha. Eller tjokor, jag minns inte fuck det var. Ja, tjokor. Så mycket. Nej, men det är inte så mycket, men... Ja. Mikael. Jag äter en pizza. That's good. Vad så fucking hornattor? Måste checka det. Close range. Nu är det. Fucking after. Vad så fucking hornattor? Var det ta spalt och lagt det? Kvalm. Nej, det är inte för det. Du fucking hemma jumped Mike, of course. Kvalm? Det är inte nej. Let's go on nigga mode. Man kan vattna då, ja. Jag får Lunka Kiko. Nej, kanske. Okej, jag kan ha sina personer. Mark. Cool. Ja, Thomas är coolare till han. Till han. Åh, hellre vill jag snugga gransen i gås. Cool. Thomas, är det ju? För dagen nu. Kan jag checka det? Gott det är man är full av lite I'm coming for you. Hvor är telefonen? Thomas. Vad är det? Han har släppt den nu. Han får slippa nu. Au! Ja. Så nice. Good spin. Hey Levi. Hey man. Look fire watchers now. Ah fuck. Nej, lägge! Shit! Så står det. No. So mad. Vi har alltid levlig. Fett, yeah, what? Jag tror att jag watcher nummer 2. Han kvart? Jag kunne chatta en egen chatt. Nej. Streamer. Fick fire!
Känn gå om vad det. Fuck, jag hatar att streama ett test. Klart går det av. Man kan inte ge till en ut. Vad chip? Det är crazy liksom. Kom här. Jag typ brukte ego. Pretty good. Det är svårt att äta än. Nu är det bom. Oh shit, man. Why can't it though? Fair enough. Fancy you. True salty. För att help. Nu ska akta med gamla öl. Jag hörde. Yeah, I see you. Easy. Vad det? Jag känner han brukte allt så störst för sväratter. Thank you. Gottranji! Oh god. Nej, det är inte en bandagare. Gottranji! God, God fucking damn it. Åh, helvete snugga gransen är gås. Nej! Åh, helvete snugga gransen är gås. Gottranji! Shitlime, katten shitlime. Det där. Okej, Thomas, nu får jag dräpa honom, okej? No. Okej, Thomas, okej? Nej! Jag har pistol. Right, det helt jag hin. Nu är det hit. Tack Spanien. Ah! Jag vet inte hur det är. Igen. Oj, de är jänkade och kryss. Det är ett åkra liksom. Tjän. Där är det. Ha? Oh my god! Det var ett manskött där. Ikke darna, parta? Ja. Manskött där bein, ja. Och du ska också köra den bara. Ja. Han tar shot. Nu är det han. Pengar de kom. Läckert. Si. Bra. Du var faktiskt glömt. Ah! Just det så. Det är glad för det. Christ, det är glad för det. Värst. Just det där. Så är det ju. Ja. Det är speciellt. Okej. Campa bara här, det är skoj. Damn, det blir alltså. Tack. Brukar allt internet köra till att streama. För allt styrka med att streama. Läcker skott det. Fuck I. Start free. Oh my, allt ställa kills från mig.
Det är något sikt, ska jag köra bruka det? Ja. Nej. Jag så det gör. Träff om kran. Skott ja. Fuck. Det är sjukt man. Du är freaking. Ha? Ja. Blue. Go. Oh my god, det måste faktiskt over för Yes. Det hade jag mest. Au! Vid där. Säger Skiten är revna. God. Okej, Thomas, nu får jag sitta och boja. Sitta och boja till vad kommer jag med. Campa för det, campa. Jag har bästa taktik. Oh no! Neck press va? Man squat. Ja. Nej, Fuck, vad är det för största? Oh, Campa for you. Huh? What? Where? Fuck, where are they? Han fucking visste att gjort det för er. Ha? Han säger campa för er. Han fucking bite. Han är viewer nummer 3. Shit, man. Jag vill säga sådana där couple viewers. Vad är det högt nu? Jag vet inte. Ah, creepy. Out of fucking nowhere. Campa. Go and shoot the Fritnator. Han är i gruppen då. Fria. Jag ger dig kram. Jag visste bättre. Bara dropper in campa för er. Well, jag kom till största banan för er. Last level. Sockar det vi. Jag satt ju inte. Jag kommer till. Jag satt ju inte. Det är en fucking soundboards. Att och scritcha är amazing. Tack, vi tamer den här. Vet du vad nu är det? Det är sjukt sikt. Klarar du? Men då är det praktiskt. Alright. Kävlat den här. Hända inte mycket ännu. Han knockade du vet det. Aj, långa fuck I go. Hej, Gunnar! Oh my god. Thomas, you're so fucking crafty here, man. Dodge. Dodge. Nice. Klappar. Nej. Så tack då. Nej, alltså. Ja, verkligen långt. Gud, jag hörde nu. Jag spanar akkurat mitt tror jag. Who's the fuck? How you do that, man? Ja. Jag ska så spela hit spel i PUBG. Hur det sätter man det här? Jag minns inte spelet. Ja. Nu får jag så dodge. Är den ner? Boom. Vad är det jag skått back i grån någon? Ja, det är nice.
Är det mitt då? Ping pong. En hero. Man då. Checkpoint. Vänta. Kan vi... Victor, man pengar rum i hästen. Också med. Vad ska du missa? Vad ska vi rätt om det? Läkare? Herregud. Ska se det som alls? Ska fuck se då? Ja. Ja. Hur ska du spamma där? Oh my god. Nu är det. Skiftet av det. Ka. Mehami. Boom. Big shot. Kamihami boom. Oh, Victor! Raven. Shit, han har för mig. Det var inte släcka på alla. Jo. Först så check. Hello. Nej, fattar du? Kände du så? Slävar alltså. Kanske var det. Det ringas av just när spel banan är Nej, hej Michael. till en version där det är bara ett liv. Ja. Och det ringas banan ibland. Shit. Fuck that. Ja, det är eller kvart fuck är där. Det gör man. Det är jag som fucking är nästan. Douchebag landade där ju. Det smakar! Nej! Det har han tvärversioner av det. Fucking nej. Ja, jag klarar hästbanan. Nej, det kan jag. Klart jag först. Fan klipp i attu. Backa där. För jag glömde tagga som kron och som plöjde göra. Eller var det som banan? Jag vet inte. Hur jag vet. Men socksa. Jag har alltid glömt det. Vi tackar... Ja, jag glömde det. Jag fuckade upp för det. Sniper tror jag det var. Va? Sniper tror jag det. Glömde jag först. Du vill ju bruka boss. Ja, väl, jag kan klara det. Jag kan finna det. Helt bra. Spasa? Vad jag ska välja? Ja. Så länge sedan jag brukt näka. Okej. Då är det där SKS. Pressar. Kan man välja snäckor? Vad är vanligt? Okej. Okej. Do not eat. En som gör det. Vad är det som brukar näka SKS? Jag älskar SKS, det är fucking bästa. Jag klarar mig så ordentligt väl vid nu. Jag som klarar bett. Så ska jag knäppa oss då. Ja, när jag ser snipers blir jag igen. Oh shit. Wait, Yoshi! Oh my, fuck you Yoshi! Lägg mig ut. Han dräpte sig själv, han sa att jag skulle ränna ut i kanten någon. Om 20 sekunder. Du får skydda videon, han är inte tom till det. Jag fucking är 20 någon! Oh my god, det är skydda.
Boom. Han bara rann ut i kanten och dräpte självan. Är det så allvar? Han är ett chaft och han kan svätta fucking bumper. Ja, men han dammar bumper, right? Alltså, det fuck är så pension. Ja, men. Ska få alltså penkan för den sista stökna fram. Jag vet inte vad det är. Det är easy då. Ska vinna vid. Jag äter en pizza. Jesus. Okej, nästa spel vinner vi. Sure free. Varför långt gå? Fick jag för andra brukar spela. Är han här? Syns jag dit? Jag snackar bra special man. Bam. Haha. Stick den. Va? Du hej? Hoppar. Ja. Jag ska träffa sån här. Ge mig. Jag ska träffa så här. Större cykel. Fuck. Okej. Rätt så där. Jag minns kvar det är för ju. It's okay man. Shit, come on. Come on, 2, 3. Yes. Ja, uppe nu. Hello? Boom. Jag vill även försvära seriöst till fån och så. Kan inte minst lära din hött till och Jag är skronan. Och vad är det? Shit. Kul assist. Spela PlayStation. Ja. Oh my god. Du tar så köttar va? Här är han. En grön. Åh, granen. Jag äter en pizza. Jag älskar det här. Bästa vi har ända bara pizza innan. Så skrek det. Åh. Det ska inte ske där. Jag sa inte kör Yes. Okej. Ganska. Ja. Oh my god, den är så shit. Jag så bara. Ska jag säga en 3-4 skott att se på mig. Ska jag få prata kan jag räkna bäst. Jag kan lycka! Alltså jag är så gott som jag kan lycka. Ja, det är en språhit. Det är ju slängt 18 för. Man! Jag tror inte jag tror över... Så då börjar det la. Hey soldier, where you going? What? Yeah.
en light machine gun better. Shoot that man! Ow. Oh my god. No, you killed my friend! Shit. Hver det? Hæ? Du måste klara det. Jag tror jag kommer in till mig nu. Klarar? Du måste klara det. Han har inte klarat det. Dicks hard when a pig. Dicks hard when a pig, motherfucker. Come on. Jag ska se lyrics så ska jag se det. Okej. Men jag för att komma in i. Ja? Är också stjäla för det för? Ha? Nej. Ha? Färgskronan. Är det du där uppe? Vad är det gick? Shit. Oh my god, that's bad. Shit. Go in panic mode. Panic mode. Ja, jag såg gärna. All right, det var kanske. Jag hade det fucka upp då. Man glömde cloud ut. Oh god. I died. Easy win. Fuck that. Boom. Boom. Yes, all right. Vi fann problem för det. En more där. Det var solva. Allt. Au. Det var som en hitmarker. Woo! Right. Oh, I give up. Vi gör snabbt upp för det. Du tror det bästa aim i världen. Give så lätt upp. There we go. Oh no! Nej! It's the mest bullshit Are you stuck kidding on me? a spell on. Let's go. Kan du skit ätande butter? Ja. Han glömde att det var det. Wait, huh? I don't know, man. Vi får tappa det. Don't worry about it, man. If I tap it here, if this isn't as shitty ever. The perfect run. Okay. If we lose 5 more, it's over. Shit. Det ska ju. Nej, han är också där, ha? Okay, det. Jag har 8 fucking life. Shot shifted the fucking. Jag vart där. Kan man fuck. Fortune. Nej, jag skjuter på det. Något lite mer. Burren. Sikkert. Det är nog snabbt nu. Jag tack vi har snapper till fri. Vad ska det bli? Fuck you. Why though? Bing, fuck you. Bing, fuck you.
Stor video då. Kan jag inte ta? Hjälp mig! Fuck! Fuck! Nej! Nej! Vi släktar idag. Släktar idag? Jag släktar idag. Fuck! Vad är det? Kills av noobs. Släktar i fuck? Ja. Du kan släkta snitchen. Jesus! The rage. Hey, hey! Big Smoke! It's me, Carl! Chill, chill! Jag ska verkligen för övrigt inte lämna fucking egg. Nah, man. Oj! Why are you so angry, man? Du ska knapp. Gör det där. Hvor är det skral? Jag blev inte glömd på det där. Han hoppar på skotten, inte det? Oj, det är kittla. What? You picked the wrong house, fool! Hey, hey! Big Smoke! It's me, Carl! Chill, chill! Chill! Jag är den här nu. Jag stäcker place för er. Jag drar in i vinna till sista fucking banda! Klarar det? Fuck. Jag tiltar för er. It's okay, man. Oh my god, jag var döje med. Lunge. Vi går shit. Nej, men. Do it. Damn, that's what I showed there. Du är inte teleporter. Teleporting fat guy. Quit här. Quit akkurat här. No, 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 no. Det är som en punkterare. Jag drar in i vinna. Shit, frie! Stäcka jag fucking larma! Nah, man. God damn it. Ah! Ser det ut? 5 mega nu. Vi kanske gör här så att då. Oh my god, det var ju. Det var ju är upp på den där. Man pjös. Nej, fan. Så. Skånta mig nu. Look at me now. Skånta mig. Jag kan inte skånta mig. Det riggar inte så. Jesus, vad säger oj? What? Jag kunde inte. Vad ni släppte bruk. Att han hade det här i för
Vi hoppar, hur fuck gör jag det? Come on! Ett fucking ega liv. Fuck. Jag kan se det tot. Cool. Ja. Ja. Han flottars. Nej, jag var som... Lugga minna. Men här var det. Damn it. Jag klarar så gott att börja det. Onkel är bröstfär. Att sig skit över det texten. Shut the fuck up! Ha? Du får inte tala till börja. Fat ass stuck the bus see ska slappa av. Fuck on. Fucking pimp. Okay. Logo begår igen. What the fuck? Should vi ena gång peggar hinner. Ta timing. It's fine. Who knows? Who knows? Bruno. Men tycker du spelar samman, right? Battlefield. Ja. Hold up, man. Stad den hemligheten. Kostar det gato det vi? Simple gato. Ha? Köpte du en elding? Ja. Men det första gato köpte första och enaste gato köpte från eBay. Okej, vad kostar det? 500. Jag vet inte hur snäckt det kostar nu snärs. Ja, jag ska samma. Första gato. Ja, bara en. Jag skulle bara en. Ja. Oh shit. Jag kan inte ta risk som vi player. Shit. Här kostar Sage 100, men det är så man sitter i tältet. Ja, det är också borde gå över. Ja. Och man kan inte göra det från en konsol, ja. Så, inte det som vi bryr. Eller ta modellen. Ish. Nej, fuck! Ikke till maten. Det är som en kort helt. Jag har inte tagit kort helt. Jag tar som läst. Så går USB i. Du vet, man tycker upp i. Det kostar 1600. Game Capture har det, tror jag. Han har fått tatt mig, Fria! Oh my god. I'm sorry, man. Så här, hade Trush och hade Trush S. Det hade Trush S i tälsen köpte. Det här var också instant view och shit där. Ah, okej, så kan man kolla alla skärmar. Ja, så jag kan bara spela skärmen. Är det som
Hur ser det ut? Fuck är det? Du kan spela av teltskärm nu, alltså av teltene. Ja, jag kan spela av teltene. Capture share nu. Anche shit då. Anche delay. Delay. Det skulle inte vara något delay. Oh my god, if fucking touch for like viscous fucking bomb i benchen för det. Finn jag inte som är böjligare än att då. Jag kör ju elding. Jag vet faktiskt inte, vad säger jag? Borde nog bli Hitler. Ja, nej, Shit. Tools my Facebook. God damn it, man. Chill, man, chill. I'm not. Okay, eBay. Det är största steg för jag problemer. Jag är för benchen. Att det hammaren. Oh my god. Fuck! Ska allt matter. Det liksom det. Fuck, fuck it evil nu. Fuck it there. Cry baby cry. Jag hatar Thomas, man inte hatar det så där. Stressa word. Fuck Yoshi. Itoye on hammara. Shit. Lägger det att säga hammare. Itoye on hammara. Ja, lägger det att säga hammare. Yes, så. Svarter shit i läsning. Allt är skit jag med. El gato. Jack. Alright. Det är inte passa för dig, inte passa. Det är easy. Det är easy. Jag vunnit 1400. Nej. Ska se ett till El gato där står bort nu. El gato game capture age hade. Det bara hade. Skulle GG. Så. Det att lägga hade trusch. Vi tittar mot jag kör nu. Det här visst jag där. Get excited composite. Component. Nej, inte composite. Kaplar. Alltså det till. Vad sa du då där? Thomas, if I mind to shut the fuck up. It tilt hour is stressed. Det är samma men det You crazy. It dör en hammara. Game capture versions. Oh ja. 1000 viewers igen. Det är Fortnite. Ska man ha ett live? YOLO, man. Det är YOLO. Det är lite YOLO, passar. Kan du tacka det? Okej, jag kan bara skippa där. Shit. Fuck you. Fuck off. Game capture hade det är Tann, right? Ja, för det är det. Ja, okej, det gör det inte mer. Nej, det skulle inte. Jag kan chippa där brukt, I guess. Varsågod, du ska ta det så du kan få bättre rätt. Så det kostar mig. Det kostar för er. Det kostar ja. Man har också tänkt kostar för lärning. Och du bors hemma till mamma till det.
Inte fucking grenjongre, du massor pengar säkert. Jag ska bruka massa pengar. Shit, du ska ha bricklor. Whatever, man! Du shit för chiftast. Chatten nu, Thomas. Fuck, in a cancel med betting. Bricklor. Cheap El Gato. El Gato. Det är 100 kronor i mitten hade trush och hade trush S. Ja, men det är så värst det här var det här, tänkte jag. Men kvart i månaden hade trush pro som har kört hälfterna. 4K. Tas du över. Tas är va? Det som du först. Jag hade typ hittat next show där och kan ta 4K. Nej, det är ju 4K. Okej, så det är tvärs vi känner att det är en reaktion. Så direkt i tältna. Ja, en 4K, det är inte så video. Och inte bara man kan bara tänka välja. Sätt direkt tältna, det är så cool. Ja. Hur ska man... Jag måste ha socker. Ja, så här måste socker. Uppdaterat onka då. I know. Det tänker ni kostar akkurat samma där vi. What? Ja. Det som du chef och tält. Har jag fortalt dig som band rinkar? Tar man bara ett fucking live? Maybe. Thomas, jag har planer att drepa dig ikväll. Ja. Det är faktiskt det jag så jag har unga planer att drepa dig. Fuck. Bye. Det är först jag var Thomas. Well. What that? Ja. Sure, väl executed det. Men det måste gå. Det är det alltså alltid right now. Allt är inte så gott in the wear, ish. Och så fuckar jag upp en hammare. Det sounds fancy though. Yeah. Det är en skärm bara. Jo, det var så freaking stor det. Så bäst för mig. Titta det lite i mål grafikers det. Stressa worse. Kom on. Det är för en risk. Shit.
Alright. Here after here. Watcha. Ja, ta det för mig. Ja, ja. Oh! Shit, jag måste dö här. Oh! Let's go! Oh my god. Oh! Hey bitch! How you doing? Oh, Mario fucking collected whatever, thank you. Fuck you. Whore! Effect of everyone! 100%! Nice. Ah! Oh. Oh. 100 motherfucking %. I gjorde. Fick a message. Report. Vad vill du din fucking pimp? Vad fuck vill han? Lagt du in? Ja. Seriöst? Ta det för mig. Oh my god. Jag lever en tåse. Jag fucking vann, Thomas. Jag vunne. Nice. Det är Leot dit. Till Leot. Är det går nu? Hälsa du knäckar, ja. Läkare. Ja. Jag vill knäcka ju. Thanks man. Äntligen approval från Thomas. The journey was worth it after all. Vad fuck säger han? Vad säger du? What the shit at that? Horror. Säg bara, jag vill tack. Och Janna. Shit, hur sträcker den härifrån? Vad blir det? Är det inte dropp i spelet? Och stod i. Är det inte dropp i vattnet? Menu. Det är skottning. Jag är fan under brösattarna, det är shit. Holy shit. Svarte som en... Snäck dropp i hästvapen. Skicklig näck. Oh my god. Jag tror på helt snäck helt. Truly master of galaxy. Det är spalt fucking lunch. Love you, man. Well. Trash, no. Fuck it. Alright, I'll ta streamet it. Yeah, man. I'll stream it. Thanks for watching. Med rage. Det var bara för Lalland. jag. Yeah.